Hejsan på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video och till en ny true crime video. Jag är här med ett nytt fall. Jag har ett väldigt intressant fall till idag och det är ett fall som hit close to home, om ni förstår vad jag menar. Ni kommer förstå under videons gång. Så vi ska hoppa in i dagens fall. Gud, vad är det här? Men innan vi gör det så har jag faktiskt ett samarbete till dagens video. Varmt välkomna till mitt kök allesammans. Ni undrar säkert varför vi står här och det är för att dagens video är i samarbete med HelloFresh. För er som inte vet vad HelloFresh är så är det en tjänst där du får mat levererad varje vecka eller hur ofta du vill till din dörr. Vilket är sjukt convenient, det sparar väldigt mycket tid och pengar och mat. Tjänsten är jättesmidig, man går in på deras hemsida och så väljer man de recepten som man vill få hemskickade till sig för veckan och för hur många människor. Och det kan ju vara allt från hela familjen till färre människor om så att vissa familjemedlemmar inte kommer vara hemma just den veckan. Här är de recepten som jag har valt. Så då har jag valt en tacorätt, asiatiska blandfärstacos som ser ashärlig ut. Och då är alla färgkoordinerade, så den där är någon turkosfärg. Men idag så tänkte jag att vi skulle göra den här vietnamesisk kyckling bowl och den är då orange. Så letar jag bara enkelt efter den påsen som motsvarar samma färg. Jag ska få hjälp av min mamma och bonuspappa att laga den här maträtten, så jag är väldigt taggad på det. Men jag har faktiskt en rabattkod till er som är HeyVictoriaB, så den kan ni använda er utav om ni beställer någonting från HelloFresh. Det står att det här receptet ska ta cirka 20-30 minuter att följa, vilket är perfekt. Min familj kommer nog vara lagom hungriga om 30 minuter. Och här på baksidan ser man exakta instruktioner hur man ska göra. Man börjar med att koka riset. Efter det så blandar man en marinad. Sen så blandar man en sallad. Och efter det så steker man kycklingen med olika kryddor. Och sen blandar man dressingen med jordnötter. Och sen är det dags att servera. Så idag ska vi prata om en kille vid namn Elliot Rogers. Och jag har faktiskt fått en förfrågan om att prata om honom från er. Vilket jag är glad över, men samtidigt lite skrämd. För det här fallet utspelar sig i Santa Barbara och närmare bestämt i Isla Vista. Där jag kommer bo om bara några månader. Elliot Rogers, som vi ska prata om idag. Jag kommer bara säga Elliot för hans efternamn är svårt att uttala. Han föddes i alla fall den 24 juli år 1991 i London och han växte upp med sin mamma och sin pappa och båda Elliots föräldrar är faktiskt ganska kända, eller pappan har medverkat i några av Hunger Games-filmerna. Exakt hur han har medverkat var lite oklart, jag förstod inte om han hade varit regissör av något slag eller producent. Han har i alla fall inte skådespelat i filmen utan han har varit med backstage på något sätt. Så pappan är ganska känd och väldigt rik från det. Och sen så har mamman också fått några roller i vissa filmer. Så mamman är någon typ av skådespelare antar jag. Men när han var cirka 6 år så flyttade de till Los Angeles. Just eftersom att båda hans föräldrar hade jobb inom film. Och då är det ju typ bäst att bo i LA. Elliot tyckte inte om LA alls. Han blev mobbad och retad av killarna för att han för det första var väldigt tystlåten och blyg och sen också för att han var väldigt kort för sin ålder. Så han fick inte så mycket vänner och han blev grovt mobbad. Så förståeligt var han inte det största fanet av LA. Tyvärr så skilde sig Elliots föräldrar när han var 7 år gammal. Jag var också 7 när mina föräldrar skilde sig. Och då fick han börja bo varannan vecka hos sin mamma och sin pappa. Och han mådde väldigt dåligt över hela skilsmässan. Det resulterade i att han började träffa en psykolog redan vid 8 års ålder. Och vid 8 års ålder blev han diagnostiserad med någonting som heter PDD. Vi kan klippa in definitionen av vad det är här. Vid 16 års ålder så träffade Elliots pappa en ny tjej. Och han gifte om sig med den här tjejen. Så Elliot fick där en styvmamma. Däremot så var han verkligen inte ett fan av den här styvmamman. Han absolut hatade henne och tyckte att hon var en dålig förälder. Och sen så kände han bara att hon var en golddigger som bara var ute efter hans pappas pengar. Elliot började bara må sämre och sämre och samla på sig mer och mer hat.
inom sig som han inte riktigt visste vad han skulle göra sig av med. Och när han försökte förklara för hans föräldrar att han mådde dåligt, så var hans föräldrar inte de bästa på att prata med honom, utan de skickade honom till psykologer, vilket till viss del är väldigt bra, för att det är jättebra att få riktig psykiatrisk hjälp och inte bara liksom föräldrar. Så det är ju sjukt bra att han hade den möjligheten. Många har ju inte råd att gå till en psykolog och få professionell hjälp på det sättet. Men jag kan verkligen förstå att det var jobbigt för Elliot, eftersom att hans föräldrar inte brydde sig tillräckligt mycket för att prata med honom själva. Utan så fort han hade något problem så skickade de honom till olika psykologer och bad psykologerna sköta problemet typ. Vilket såklart är väldigt jobbigt för ett barn. Som barn vill man ju att ens föräldrar ska lyssna på hans problem och ge en råd. När Elliot var barn så gick han på en privat skola. Men sen lite senare så började han på en statlig skola. Icke-privat skola i alla fall. Och han har beskrivits av många andra som väldigt ytlig och dryg. Han tyckte att han själv var mycket bättre än alla andra, eftersom att han kom från en familj med mycket pengar och han hade gått på en privat skola. Han hade massa materiella saker och såg sig själv som bättre på grund av det, vilket är a big red flag. Så han fick inte så mycket kompisar när han började på den här statliga skolan, eftersom att han bara framstod som väldigt dryg och ytlig. Det är nu vi kommer in på Elliots YouTube-karriär. Så vid 18 års ålder skaffade han en YouTube-kanal som han döpte till Elliot Rogers Official Blog. Så kreativt namn. Och på den här kanalen la han ut videos, typ vloggar, men också videos där han bara satt i sin bil och snackade om sig själv, mestadels. Han älskade att prata om sig själv. De här vloggarna han la ut kallas för incel vlogs, och jag försökte översätta incel vlogs till svenska och då fick jag fram ofrivilligt celibat. Så jag vet inte om ni kan koppla ett och annat där, men incel vlogs, det var incel typ som ett community i USA som också finns i Sverige. Det kallas väl dock inte för incel. Där det är en grupp män som bara pratar om hur synd det är om dem, eftersom att de lever i ofrivilligt celibat. Så han fick i alla fall några prenumeranter och människor som kollade på honom. Och i de här videorna så preachade han väldigt mycket om sitt liv. Och om hur bra han var, men också om hur synd det var om honom, eftersom att han inte hade så mycket tjejer runt omkring sig. Han hade inte ett sexuellt aktivt liv. Han var fortfarande en oskuld. Han hade inte ens kysst en tjej vid 18 års åldern. Och det här tyckte han var sjukt jobbigt. Och han tyckte väldigt synd om sig själv. Och han kunde inte förstå varför ingen tjej ville vara med honom. För att han var så perfekt. Främst så kunde han inte förstå varför snygga tjejer var tillsammans med fula killar. Och när han såg en snygg tjej och en ful kille tillsammans, så gjorde det honom jätteupprörd. För han tyckte inte att det gick ihop. Snygga tjejer ska vara med snygga killar och fula tjejer ska vara med fula killar. Det var hans mindset. Girls are not sexually attracted to me. There's a major problem with that. That's a problem that I intend to rectify. I will not let this fly. It's an injustice that needs to be dealt with. När jag gick ut high school hade han först ingen plan på att börja på college. Men han hade hört från andra att college innebär mycket fester, mycket sex, mycket tjejer. Och det var allt det som han saknade i sitt liv. Så han bestämde sig för att börja på college. Och det är nu vi kommer in på det absolut obehagligaste. För att han började på Santa Barbara City College. Och om ni har kollat på mina videos om college i USA, så är det Santa Barbara City College som jag ska börja på. Det här skedde ju dock för massa år sedan och ja, det finns ju inget att oroa sig över. Det är bara lite obehagligt att det utspelar sig på samma plats. Så Elliot började på Santa Barbara City College just eftersom att han hade ett mål att bli av med oskulden och få mer uppmärksamhet från tjejer. Däremot så gick inte hans plan så bra, för efter 2 hela år på college hade han fortfarande inte fått sin första kyss eller förlorat uppskulden, vilket bara gjorde honom så arg, och han hade sån ilska inombords på grund av det här.
Som jag nämnde la Elliot ut YouTube-videos då och då. Och mycket av videorna handlade bara om hur han hade blivit orättvist behandlad. Eftersom att inte han hade fått ha sex än. Och hur han kände att det var tjejernas fel. Och att han ville straffa tjejerna för att han lever i ofrivilligt celibat. He's in heaven right now. Sitting on this beautiful beach. With his beautiful girlfriend. Kissing her. Feeling her love. While I'm sitting here all alone. Because no beautiful girl wants to be my girlfriend. I hate them. I hate them so much. Why does he deserve to get that experience and not me? I can only imagine the heavenly things they'll be doing together when they go back home tonight. I'm sure they'll be having sex. What will I be doing? Lying in my bed alone with no one. Because no one wants me. Och sjukt nog så hade han väldigt många fans eller prenumeranter som höll med honom. Alla i det här incel-communityt tyckte att det han sa var accurate och att det stämde, att det var tjejernas fel att alla de levde i celibat. Elliot gick ju till olika psykologer som jag nämnde innan, och en av hans psykologer ville faktiskt skriva ut en medicin till honom som skulle vara någon typ av antipsykotisk medicin, och den skulle också hjälpa mot bipolär sjukdom och typ schizofreni, vilket låter lite läskigt. Och när Elliot började googla upp den här medicinen och kollade biverkningar och typ vad den hjälpte mot, så blev han väldigt skraj. Så han ville absolut inte ta den här medicinen, och han gjorde inte det heller. Han vägrade ta medicinen, vilket han kunde göra, antar jag. Eftersom att han inte liksom var inskriven på något mentalsjukhus eller så kan inte någon tvinga honom att ta medicinen. Så doktorn bad ju honom ta den, men han kan inte tvinga honom att ta den. Om vi går tillbaka lite nu, år 2010 när Elliot gick på sitt första år på college, så såg han ett par som gick ut från en restaurang som var restaurang han hade varit inne på, och det här paret såg väldigt, väldigt glada ut. Vilket gjorde Elliot ilsken, eftersom att han inte tycker att snygga tjejer ska vara tillsammans med fula killar och så vidare. Så han var så arg att han tog sin kaffekopp och kastade den på det här paret. Och i den sekunden har Elliot förklarat att han kände sig så mäktig, för att i den sekunden hade han makten över det här parets lycka, och han tyckte om den känslan. Jag hade tänkt göra en roligare ögonskugga idag. Jag fick faktiskt den här pennan av Astrid i 20-årspresent. Det är en Charlotte Tilbury ögonskuggspenna som är typ lite lila. Så i juni 2011 gjorde han en video som han döpte till Day of Reputation. Och jag har försökt översätta det här ordet, men det är så jävla oklart vad det blir på svenska. Men som jag har förstått det så är det dagen för hämnd. Typ någonting. Det har ju att göra med hämnd liksom. Han vill hämnas alla som har gjort hans liv så miserabelt. Och i den här videon pratar han om hur han en dag kommer hämnas alla som har gjort hans liv så miserabelt. You forced me to suffer all my life, and now I'll make you all suffer. All those girls that I've desired so much, they would have all rejected me and looked down upon me as an inferior man if I ever made a sexual advance towards them. I augusti 2011 fick Elliot två stycken roommates som han inte klickade så bra med, och de här roommatesen ska ha retat honom för att han fortfarande var oskuld vid 20 års ålder, vilket såklart inte är så snällt. Och Elliot blev väldigt irriterad och tyckte inte om de här roommatesen och bad om att få två nya roommates, vilket han faktiskt fick. Så då tänker man ju att han ska vara nöjd och glad, men de nya roommatesen som han fick hatade han, eftersom att han ansåg att de nya roommatesen var nördar. Och Elliot hatade att umgås med människor som han ansåg var under honom, eller liksom out of his league, eller vad man ska säga. I januari 2012 hade en av de här nörd-roommatesen en tjej över, som ni nog kan tänka er gjorde Elliot jävligt arg. Oj, jäklar. Så när tjejen var på besök började Elliot förelämpa den här tjejen och kalla henne massa fula namn och bara
var jävligt elak mot henne, vilket såklart gjorde roommaten sjukt arg för att han förstörde hans dejt. Och sen när den här tjejen hade gått så var Elliot inte klar med att bete sig som ett svin. Så då när tjejen hade gått ringde Elliot till polisen och påstod att den här roommaten skulle ha snott Elliots doftljus. What the fuck? En dag gick Elliot förbi en shooting range, alltså ett ställe där man skjuter pistoler i USA. Och han bestämde sig för att gå in där och testa, för att han hade aldrig gjort det innan. Och när han var där inne och började skjuta med pistolerna har han förklarat att han till en början kände sig väldigt rädd och illa till mods, men efter att han hade avlägsnat några skott så kände han sig euforisk. Vilket inte är ett bra sign. Och i december 2012 så köpte Elliot sin första pistol. Och efter att han hade köpt sin första pistol kände han bara en strävan efter att ha mer och mer pistoler. Så under våren 2013 började han samla på sig massa mer pistoler och massa vapen. Samma år, 2013, i juli så bestämde sig Elliot att han skulle bli jättefull och förlora oskulden. Han hade ett mål den kvällen och det var att förlora oskulden, för att han fyllde nämligen 22 bara några dagar efter det här och han ville inte vara oskuld som... Fuck. Oj. Han ville, vägrade vara oskuld som 22-åring. Så i alla fall, han blev jättefull och planerade på att han skulle gå till olika sorority houses, alltså ja, ni vet, tjejföreningar typ, och försöka flirta in sig med tjejer för att lyckas förlora oskulden. Vilket var precis det han gjorde. Men när han kom till de här husen så satt det två tjejer och pratade med en väldigt ful kille. Vilket, som ni nog kan tänka er, gjorde Elliot irriterad. Så han går fram till de här tjejerna samtidigt som de sitter med killen och börjar klaga. Han var ju väldigt full vid det här laget. Och i alla fall klaga på att han inte förstår hur tjejer som de där tjejerna hänger med fula killar. Samtidigt som den här fula killen sitter bredvid. Och han börjar klaga på att tjejer aldrig kollar på honom på samma sätt som de här tjejerna kollade på den här fulare killen. Och att han inte förstår vad felet är på tjejer typ. Och de här tjejerna hade ju ingen aning vem Elliot var. Så de fattade ju ingenting. De tyckte han var jättekonstig. Och det här gjorde Elliot ännu mer arg. Så då började Elliot försöka knuffa ner dem. För att de satt liksom på typ en liten kulle, som jag förstått det. Så Elliot började försöka putta ner de här tjejerna från den här lilla kullen. Och som tur var så såg några collegekillar det här och tyckte att Elliot var jätteskum. Så de kom till räddning och hjälpte tjejerna och puttade istället ner Elliot från den här kullen. Vilket resulterade i att Elliot bröt eller vrickade sin fot. Och sen så gick han ju därifrån för att det gick inte så bra. Så han vandrade hem, eller började vandra hem. Men halvvägs på vägen hem kommer han på att han har glömt sina Gucci-glasögon i det här sorority houset där han försökte snacka med tjejerna. Vilket absolut inte får hända. Så han bestämmer sig för att börja gå tillbaka på sin vrickade fot till huset för att hämta sina glasögon. Det som däremot händer är ju att han var full och inte riktigt kommer ihåg vilket hus han hade varit i. Vilket resulterar i att han går till helt fel hus och börjar knacka på som en galning och kräver tillbaka att han ska få sina Gucci-glasögon. Och de här människorna i det här huset har ingen aning om vem han är och har inte sett hans Gucci-glasögon eftersom att det inte var där han hade lämnat dem. Och det här gör Elliot såklart skitarg över att människorna för det första inte vet vem han är och sen tror jag han att de har snott hans Gucci-glasögon. Så det här vart ju inte snyggt. Så Elliot börjar liksom slå i luften och börjar försöka fightas med de här collegekillarna som öppnade dörren. Vilket såklart resulterar i att collegekillarna börjar skydda sig själva och slår tillbaka på Elliot. Och eftersom att Elliot var ensam och gick in i liksom ett frat house med massa andra killar så förlorade Elliot den här fighten och blev nedslagen. Den här fighten med collegekillarna var ju lite droppen för Elliot. Så under våren år 2014 börjar han planera sin Day of Retribution där han har en plan med olika steg som han ska
fullfölja för att få sin hämnd. Så den 23 maj 2014 bestämde sig Elliot för att han skulle få sin Day of Repudiation, vad det nu heter. Och han hade en plan med tre olika steg för att få sin hämnd. Så det första han gjorde var att han dödade båda sina roommates. Han knivhögg dem inne i deras rum bara för att han tyckte att de var nördar och förtjänade att dö, vilket är så sjukt äckligt. Efter det så försökte han lura in en massa människor i deras college dorm och döda dem också, men som tur var det inte så många som lyckades luras. De ville inte in dit, så han lyckades bara tyvärr lura in en människa. Han dödade i alla fall en till människa för att han lurade in den personen i deras rum. Det där var steg ett, och steg två var att han skulle åka till ett sorority house som heter Alpha Phi, för att tydligen finns de snyggaste tjejerna enligt Elliot på Alpha Phi, och det är de snyggaste tjejerna som har nekat honom sex och nekat honom lycka, så därför förtjänar de att dö. After I've annihilated every single girl in the sorority house, I'll take to the streets of Isla Vista and slay every single person I see there. Så han åkte till det här huset, och som tur var det inte så många människor utanför. Men det var två tjejer som stod utanför det här huset, och han sköt båda de två tjejerna. Så de två dog tyvärr, och sen efter det så hoppade han in i sin bil och började köra runt som en galning och gick in på en restaurang där han sköt en till man som inte har någonting att göra med liksom hans ilska för tjejer egentligen, utan han bara sköt en man. Och sen efter det så hoppade han in i sin bil och var på väg mot det här huset, ni vet, där han trodde att han hade tappat sina Gucci-glasögon. Och vid det här laget hade poliserna börjat få massa samtal från personer som hade varit med om en galning som åkte runt och sköt människor på gatorna och som hade varit vid Isla Vista-området och skjutit massa oskyldiga tjejer. Som tur var dörren till det huset stängt, och han hade inget sätt att ta sig in i huset, vilket var sjukt bra. Så vid det laget hoppade Elliot in i sin bil och började köra helt galet och började liksom köra över folk, skjuta folk från fönstret i bilen, och blev bara helt galen i alla fall, som om han inte var det innan redan. Men vid det här laget hade poliserna redan börjat få in massa samtal från människor i Isla Vista som hade sett den här galningen åka runt och skjuta oskyldiga människor. Så poliserna var väldigt snabba och började åka ut för att försöka stoppa den här mannen och identifiera honom. Men en del av Elliots tredje steg var också att han skulle publicera en YouTube-video, och han skulle schemalägga den här YouTube-videon som var titlad Tony Kesa, Day of Repudiation. I den videon så pratade han om hela sin livshistoria, varför han kom till att göra det han gjorde, hur det är så synd om honom och hela den här incel-grejen, att han lever i celibat fast det är ofrivilligt och allt ditten och datten. Men den YouTube-videon hade han ju schemalagt, för den skulle komma ut några timmar efter hela hans plan började. Så att den kom ut efter han hade gjort alla sina hemska handlingar. Och den videon kunde inte komma ut innan han hade gjort grejerna, för då skulle ju folk försöka stoppa honom. Det var därför den var schemalagd. Jag tror ni fattar det. Hi, Elliot Roger here. This is my last video. It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity. I'm 22 years old and I'm still a virgin. It has been very torturous. It's not fair. You girls have never been attracted to me. I don't know why you girls aren't attracted to me. But I will punish you all for it. Men till den här YouTube-videon hade han också skrivit ett manus typ. Och det här manuset skickade han faktiskt ut till alla sina psykologer och sina båda föräldrar, vilket är väldigt obehagligt. Så hans föräldrar fick båda det här manuset på deras mail från deras son, och han skickade ut det här mailet direkt innan han började åka ut och göra alla de här grejerna. Och det här mailet var hur långt som helst, och man får inte reda på vad hans plan är förrän längst ner i mailet. Så föräldrarna satt och läste det här mailet och insåg inte riktigt vad de stod inför, tills det att de började komma till botten av
mejlet. Så när de insåg vad hans plan var ringde ju också föräldrarna till polisen, men poliserna var redan på väg ut för att stoppa honom vid det laget. Vid det här laget var ju Elliot ute och körde som en galning, som jag nämnde tidigare, och vid ett tillfälle förlorade han faktiskt kontrollen över bilen och typ sladdar och kör in i en lyktstolpe. Så han fastnar ju där vid lyktstolpen och poliserna lyckas faktiskt hitta bilen. Så när de kommer till Elliots bil som är helt kraschad så kollar de in i fönsterrutan och inser då att Elliot är död. Men han dog inte utav själva olyckan från att ha kört in i en lyktstolpe, utan han dog ifrån ett pistolskott till huvudet. Alltså hade Elliot skjutit sig själv. Efter det här hemska dådet fanns det ju tyvärr inte någon att arrestera eftersom att Elliot var död. Man kunde inte göra så mycket mer. Men däremot så kollade poliserna igenom alla hans YouTube-videos som han har lagt ut, där han typ har hintat om att han ska få sin hämnd. Och sen så läste de också igenom det här manuset som han hade skickat till sina föräldrar, där han förklarar i detalj om sin plan. Tyvärr fick inte offren riktigt någon rättvisa för det han gjorde. Han dödade totalt 6 stycken och 14 personer skadades av hans hemska handlingar. Och sen tycker jag också det faktum att han dödade sig själv bara är så jävla fegt, eftersom att om han ändå var så deprimerad att han ville skjuta sig själv kunde han inte bara gjort det och räddat alla andra människors liv som han istället dödade. Han var ju inte normal i huvudet så att säga, så man kan ju inte riktigt blama honom heller, men ja, det han gjorde var sjukt fel och jag tycker det är helt galet att det finns människor som sitter och höjer honom till skyarna för att han utrotade några tjejer som har gjort av. Hela det här incel-communityt är helt sjukt. Ni kan ju läsa på lite mer om det om ni vill. Men det finns människor som tycker att han agerade rätt. Vilket är otroligt obehagligt. Men, mina kära vänner. Det här är allting för dagens video. Fallet om Elliot Rogers. Det är ett sjukt sorgligt fall. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att prata om skolskjutningar. Eller liksom skjutningar i sig tycker jag är ett väldigt viktigt ämne. Och jag ville prata om det i dagens video. Sen tycker jag också att det är extra intressant att det hände i Isla Vista, eftersom att jag ska flytta dit. Men med det sagt så hoppas jag att ni får en fortsatt underbar dag. Och ni får jättegärna likea den här videon och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi snart igen i min nästa video. Puss!